föredrar alltså att inte ha namnen på kamerorna också. Jag tycker det är bara lättare. Om Psyche player 1 så har vi en på vänster. Ja, det är klart, men att ha Satsuki Psyche där. Ja, men det är så här, det är bättre. Och, alltså, ja. Vi kan vinkla kamerorna i värsta fall. Det är sant. Så det gör gärna redundant, tycker jag. Det var det jag också tyckte. Det är därför jag undrar varför jag hade optionen där. Skulle du tro mig med att jag byggde ena feature framför innan den andra? Jaha, ja, det skulle jag tro. Yeah. Jag tror jag kan ha micken lite närmare munnen. Var inte så skick. Nemas problem. Hej. Åh, han är död. Jag hörde att du förlorade mot en Peach. Hur ja, och sen 3-0 jag Adam Kexa efteråt. Ja. Hur känns det röva? Det känns inte. Du hörde inte, du kommenterade väl. E-sports får ju tecken, utropstecken, mellanrum. Men alltså, jag gillar det att man förlorar mot Sharp och så att man har kexat 3-0. Ja, även nu var det. Det är någon mental problem antar jag. Får se vad som händer, jag ska ta nästa gång. kände du att Falk gick bättre än Fox eller? Ja, alltså han... Min CF tar han, är jag helt säker på. Min Falk och... Kastade ut en CF då! Min Falk och borde är närmare... Min Fox, så det kändes som att det är mycket mindre switch för mig, så då tar jag hellre honom, för jag känner att jag kan slå honom också. Och han är min secondary, men så var det inte. I vilket fall... måste bevisa! Ja, det viktiga här är det att den här matchupen, min favorit matchup skulle jag säga. En sak jag märker direkt är det att Psyche har riktigt dåligt punish game på hans sköld. Han tar och gör riktigt dåliga saker på hans sköld. Kan du punisha till upthrow till stås dummet, eller vad tycker du om det? Alltså, du kan upthrowa på ett sånt sätt att han har jättesvårt att ta sig ner. Och yeah. Det är liksom det han ska ta och göra. Jag tycker han ska försöka upphära, för den här gången, det har inte fungerat de 51 gångerna, men 51 gången, så jäklar ska jag få den där upphära. Hans kontroll kanske råkar typ så här glappa eller någonting, så man kan få saker. Han måste ta edgeguarda mer, han låter honom gå tillbaka free varje jo, gång. Alltså man måste ju ha den där balser, typ så här rising baron timingen. Det jag har... Den där, typ där någonstans vill man ha. Man måste vara odödlig hela tiden. Det är inga det mer grapples för dig, Sprak. Du får köra nytt stock. Det han måste träna på är det här med att hålla invincibility och förstå alla sämre options. För du kan, nej, du det kan jag menar. Att du kan ju försöka tajma bombskuttet, alltså bomb sen kan du köra en rising bear liksom. Ja, och det är ju det du ska göra, för då kan du, ifall hon inte gör något så jättetrixigt som du vet, hon går under och gör sin grapple till wall jump. Men den är ju jättejolo, för du behöver ju bara reagera på den och ta kanten igen. Ja, yeah, I know. Men... Samma sak på fold och BF, du säger, okej. Det är det jag menar. Ta kanten igen då. Men jag menar det att det är typ de enda optionsna han har, ifall jag coverar liksom... någorlunda bra. Mm. Och Psyche gör ingenting av det. Det finns en som jag mixar upp med ibland. Det är att du air dodgar och timer Saren så att du får jättehögt air dodge. Det är en av dem jag tänkte också. Yeah. Fast den är också så här, den är lite halvseg, men om du committar till en bear som missar så är den helt okej. Okay. Mm. Alltså, det är ett bra sätt att påminna folk om att du har inte en one size fit all solution för en edgeguard. Nej, man har inte det, men man har en one size fits 99%. Ja, yeah, men något sånt. Man kan conditiona Samusen till att göra awkward options istället. Liksom. Uppdaterar du scoren? Ja, där gjorde han rätt. Det han måste göra är att han måste ta Shine ut ur sköld för att punisha alla unsafe forward tilts och unsafe down tilts. Mm. Han måste ta och... han måste downära mycket mer än han närar. För downären leder till precis samma saker i den här matchupen. Ifall han inte DR fel. Och DR han fel, då är när jättebra. Men det är så svårt att liksom... sätta den situationen. Tack för followen, Scruffums. Och ifall det är allt han gör, då är det ju ingen mix-up. Då kommer ju det rätt varje gång. Mm. Skulle du kunna uppdatera scoren? Ett point is bra. Yeah, my bad. Tack så mycket. Oh, sparkad in i lätt. Den där är jättesvår att reagera på för Samus, att vilken DR man gör. Men det känns som att man i många fall har tid, eller tänker jag väl? Alltså, man har tid, men man har bara tid ifall de är bak, ifall du pivotar. Så du måste ju en pivot instant till, backer. Och det är svårt, men sen har vi också faktumet att det är allmänt en liksom väldigt ovan rörelse, tycker jag, när jag testar det. Jag har känt lite det på det. Där är bra. Ja, du har försökt att göra en punish mot Fox med Samus. Ja, med backer. Det är jobbigt att göra backhand. Den är bäst och den är garanterad. Det är bara att den är svårare än i stort sett de andra karaktärerna. Jag tycker Dade är väldigt bra på att träffa med backhand i alla fall. Ja, det är han. Han får den se jättebra ut. I know. Men när du kollar på så här Hugs, Duck, alla de träffar, men de träffar inte 100% som de vill göra. Ofta går de för en lättare nära. Liksom. Ja, det var riktigt intressant pressure där. Yeah. Så nästan ut som en Fox, tycker jag.
Det roliga är det att bombjumpen är så extremt dålig. Den ser läskig ut för bomben är ute där, men ifall du blir träffad av bomben, ingenting händer och han har ingenting garanterat från det. Så det finns två sätt att ta sig ur den där. Antingen att punisha honom precis när han gör bombjumpen med så här hoppa ut nära eller någonting. Mm. Eller genom att ta hitten från bomben. Alltså hoppa och ta hitten och sen bara SDI ut. För du har jättemånga frames att göra det. På bomben? Har den så många den SDI? Håller typ 8 frames. Den håller jättelång tid. Som du kan SDI? Ja. Galet. Den är jättedålig. Den är, den är inte lika dålig som Younglings bomb. Eller och Links bomb. Du vet ju, de är så här typ 8 hitboxer som är weird. Ja, han är död. Nej. De har ju sin Fuse hitbox, den är min favorit. Ja, alltså. En BM finish, tror han skulle ha behövt släppa istället för fastball släppa kanten om han ville få det anfäckligt. Han ville bara släppa, han ville inte få fastballa. Nej, exakt. Alternativt hade han kunnat fastball nära, så då hade han varit död ändå. Ja. Yeah. Den hade gått reverse. Jag körde lite friendlies förut, Marv mot Fox. Mm. Det har säkert hänt en gång, jag har inte så van med serier som att det inte går i NTSC. Men det var basically den här matchen då min kompis Shine gimpade mig. Jag flög in i stagen, jag täckade, walljumpade tillbaka och uppbegade honom i ansiktet. Har den hänt en gång? Den har hänt mig en gång. Visst är den vacker? Mot bit har den hänt. Var det på FD också eller? Det var inte på FD, det var på Yoshis tror jag. Visst är det kul? Ja. Alltså jag tycker det är typ så här roligaste animationen ever. På andra sidan, när dåliga Marvs här gör, du vet, down-airen. Precis när jag är vid kanten och så täcker jag den. Då kan jag ta och täcka till instantly shinar dem som är döda. Ja, alltså jag såg ju några klipp på när Armada gjorde, men folk såg helt ridiculous liksom. Ja, du försöker gimpa mig, tech shine. Alltså han använde helt fel. Båda de där närsen hade lett till mycket mer ifall han gick för downer. Vem snär snackar vi om? Foxen. Men man kan ju kompa så, men så snackar du om. Ja, det kan han. Men se, det här är värt så mycket mer. Det var bara disconnect med kontrollen. Sprocket, nu ska ja. Det är sånt där man måste göra. Och där är läskigt. Han borde ha gått rakt. Hade han gått rakt hade han kanske överlevt. Det såg ut som han hade kunnat sweet på till kanten. Ja, det är det han hade kunnat göra. Ja, det är inte rakt. Jo, men det var bara rakt fram så fick han. Nej, jag tror han skulle börja vinkla ner lite. Jag har rätt svårt för det, men det är vi olika. Ja, du är Fox. Åh, vad gör han? Uppben och högre upp än sidoben i fjärnområdet. Om minst det känns så. Jag har ingen fakta där. Han spelar mycket bättre här. Men som sagt, Banners game är det lite. Jinx. Det är nu han känner sig riktigt rädd. Man får inte ta double hop alldeles för mycket på den här banan mot Samus. Det är jag kan tänka mig, det blir man fångad som man dör typ. Ja, yeah, basically. Det och han snyggt, död. Snyggt att han kunde. Ja, det var den där vinkeln du pratade. Nej, han var högre upp för. Skojar jag. Jag tyckte det var. Helt jämnt. Ifall Sprock inte liksom. Eller ifall han inte lugnar ner sig så kan han få det här. Nej. Han måste ta användaren rätt och få ett stock. Känns som. Det behövs. Åh, det är första alltså, uppgiften. Jag känner att Sprock har haft bevisat hela sättet att han har möjligheten att bara ändra temposwingen. Så även om det ser ut som Psyche on fire just nu så. Ja, jag så skulle Sprock kunna fånga upp honom en sidan, gång och bara vända på allting. Å andra sidan, nu tar Psycho börja göra saker rätt. Han punishar mycket hårdare. Men närsen ser jättebra ut. Den där var bra. På så han rättar mig om jag fel, men han försöker gå in med starka närn istället för soft närn. Vilket gör att Samus inte kan punisha den, framförallt på den här procenten. Precis. Han försöker gå in med hard närn och sen. Tack för follow, Antonia. Det roliga är det att nu när han är på 120 får han en soft när. Då har han en nästintill garanterad up smash eller upper. Snygg power shield till. Han hade missat för han inte power shieldade, för han hade gjort för tidigt. Yeah. Så det var inte bra. Han är död. Nej, man är inte. Det är här situationen där det känns som att Sykes är jätteobekväm ut. Alltså, ja, alltså det är jag också. Det är du säger, jag är vid kanten. Om jag försöker committa halvdagen så kanske han bara wave dashar bak till up tilt, sen är jag död. Typ. Och sen så, jag vet inte. Men känns. Du vet hur jag nämnde att det han måste göra är att han måste ta wave dasha ur sköld och punisha F tilt med Shine. Det är det han inte gör. Och när man inte gör det, då är det så jävla läskigt. För du har inget sätt att punisha att han bara kastar ut fucking. Jag tänker mig att när du är vid kanten det är bra. Så kan du göra deras empty hops. Men när man kör missiler kanske man kan försöka nära sönder dem. Så att Samus blir lite obekväm och antar att du försöker committa. För då kan ju liksom då kommer ju Samus retreata lite med attacker. Då kan du få lite mer space, tänker jag. Ja, det är en av sakerna. Det är det. Alltså man vill ju egentligen bara ta center stage. Det är det man vill där. Man vill ju slippa den där situationen. Det, så här, Bean, det känns som man kunde rikta lite kritik mot den. Ja. Känner du? Tack för följningen, Migatota.
Det känns som att han kommer ta och göra någonting. Flummel, flummel. Det känns som att han nu kommer ta vara otålig och ta en charge shot i facet och dö. Never mind. Tror han att han hade dubbelhopp eller en charge? Nej, han hade varken en grapple eller dubbelhopp kvar. Så jag tänkte och när väl insåg att han hade varken eller så bara dog han. Ja. Kul att se Cyclicus komma hem med henne i alla fall. Ja, jag håller med. Jag ska vara helt ärlig och säga som Fox Brethren så hoppas jag han vinner. Men å andra sidan så ser jag fram emot att möta både Sprak och Sykes. Så jag möter vinna de här. Mm, jag förstår. Ja, snyggt. Så vissa Foxes har blivit väldigt bra med Dashdance tycker jag. Det känns som att det är många andra saker som inte är riktigt på samma nivå. Ja, alltså han är... Psyche är speciell i det att han... Det känns som att han gör så många saker. Han vet att det här... Alltså det är mycket som ser ut som att han gör rätt och sen så får han inte riktigt resultaten som motiverar. Alltså hans resultat... Eller hans... Mycket av hans decisions och inputs tycker jag känns på en högre nivå än på hans placeringar. Det känns jätteskumt. Ska jag förklara vad jag tror det är? Eller vad jag känner? När jag ser honom spela, då är det en dissonans mellan vad han tänker och vad han gör. Och när det är klart situationer och så. Han har jättesvårt att hålla sin cool, det är en sak. Okay. Och sen efter det så är det att han tänker typ jag ska göra där. Men han... väntar en sekund efter han har tänkt det för att göra det. Så liksom han reagerar för sent på precis allting hela tiden. Ja, jobbigt. Kan stämma. Där måste han ta SDI. Det är en jätteviktig sak att SDI ur upp igen. Bara spamma åt ett håll så mycket som möjligt. Man vill, alltså, Samus har så få bra options ur sköld. Och man vill eliminera de få bra som finns kvar. Så och, får man upp igen och känns unsafe. Så är det typ bara wave där som finns kvar. Och ja, och inte bara det, utan även ifall den är safe och du inte kan punisha den för att du ligger ner efter SD liksom. Mm. Då är det så att det gör ingenting, för ifall du inte SDR, då kan han få en punish ofta. Då kan han ta och follow upp det till en combo. Skulle du säga att det är vanligt att Samusar kan köra jäkligt snabb när du själv? Ja. Det är vanligt att bra Samus kan göra det, eller? Ja. Jag ser det så jätteofta, men kanske... De gör det inte så jätteofta, för det finns bättre options. Men den har ju högre reward, och de är helt enkelt bra på att göra saker. Vilka options skulle du säga bättre? Eller menar du att det är lättare att göra en upp B till exempel? Upp B är bättre. Den är odödlig mycket snabbare, den slås inte av någonting, det gör nära en. Sen är också det att wave dashen till down smash är sjukt hög reward liksom. Och ja, just det. Sådana saker, så det är det de brukar göra, så wave dash back hela tiden. Jo, och Samus upp i luften är inte så jättenice heller. Nej, precis. Alltså hade Samus short of varit kortare, alltså den karaktären. Det är så jag känner mig jättemycket. Jag har tänkt dig Sheik med så här. Ja, alltså jag tycker det är så fascinerande på ett sätt att Sheik och Samus nerfas av den aspekten. Ja. Det är så här, nu är vi i den här zonen som Psyche måste lyckas hålla koll på. För han låter honom bara så här spamma forward tilt, down tilt, forward tilt. Han bara gjorde om igen. De kör fortfarande väldigt mycket på banan. Så man kan nästan argumentera till en viss mån att de kunde lika gärna köra på FD här. Och på FD så hade han momentum att han hade neutralet. Jag håller med. Så jag vet inte vad som händer så här. Mentalitet antar jag. Så där tycker jag. Han gör det med mig hela tiden. Och det är så kul för jag försöker punisha med en backer för det är en instakill. Och jag behöver inte göra något mer. Men det är mycket svårare än en uptilt. Så jag kommer ofta på mig själv om jag hade kunnat döda honom för uptiltat är typ en backer. Yeah. Men det var så han tog... Jag blir så irriterad varje gång jag låter Sarbi träffa mig. Jag håller med. Det är så... Oh. Du skulle ha sett... Alltså, en av de jobbigaste sakerna är just att tajmingen mellan Fox och Falco skiljer sig tillräckligt mycket för att... Så det är såhär, du har inte en såhär flowchart-lösning på Psy-B heller, utan du måste komma ihåg om din Falcons typ hardreader, Fox kan, måste typ hardreader, alltså det är såhär. Vill du höra något riktigt roligt? Lay it down on me. Vad heter gamla Netplay-bilden, inte 5.0 och framåt, då kan man inte ta och, eller då är det mycket längre audio delay.